Nu ska jag läsa upp det jag kunde inte hitta tidigare. Från den här boken. Sidan 56. Här. Här står det. Lundby by låg på kullarna öster om Kikarberget. Strax väster om Hässlingby ligger ett gravfält med socknens största gravkullar. Några av dem så stora att de kan betecknas så som kungshögar. Marken där gravkullarna ligger tillhör Kalvsvik. Här kan ni läsa det själv. Ja. Må gudarna vara med oss. De tittar bara därför att de får 43 000 i lön i månaden. Alltså, Tuggarna har tagit över Miljöpartiet. Ja, i Haninge. Jasså, det var väldigt intressant. De röstar varandra. Så där har du rätt. Du har rätt där. Och jag menar att de här som är ordentliga, de är desperata. Och Lea sa faktiskt att det är bara bra att vi inte kommer till riksdagen, för att då blir vi av med de här typerna som sitter där för någonting annat. Det är en jätteallvarlig situation. Oh ja. Och jag ska säga till dig att alla politiker är inte dumma. De är inte dumma, men de kan inte påverka. Det är det som är problemet. Jo, men dessutom finns det en turkar som har tagit över Miljöpartiet i Haninge. Och den Mehmet som är där på kultur och fritid, han kan inte ens prata svenska. Ja, han pratar rätt bra. Det... Nej, jag lyssnade på honom sist. Ja. Nej, han kan inte perfekt svenska. Nej. Mm. Nej. Men han kan överta partiet. Men det är tillräckligt mycket svenska han kan för det, i varje fall verkar som. Alltså hans kompis röstar honom dit för att han har 43 000 månadslön. Ja, det är ändå inte så mycket, men det är ju en maffia. Nej, men jag vill bara ge dig eloge. Du har rätt. Turkarna har tagit över det här landet. Jag vill ge dig rätt. Det har jag inte sagt. Det har jag inte sagt att landet, men i varje fall i Jordbro har de tagit över. Det är klart. Jo, men jag ger dig rätt nu. Mm. Jag har ett praktiskt exempel att det är verkligen så. Mm. Ja, det är mycket som händer och det verkar som att människor vaknar, men kanske lite för sent. För till sommaren tror jag att de kommer stänga av allting. Jag har ringt idag till Myndigheten för samhällsberedskap. Och de erkänner att folk kommer inte ha vatten, de kommer inte ha mat, ingenting finns förberett. Jo, men det är så. Men den här myndigheten, där kanske sitter bara turkar också. där sitter Daniel Eason, den största mafiosen från polisen nu. Numera är generaldirektör. jo, men jag vill han kommer ju hålla hårt så att ingenting blir gjort. Nej, men de har aldrig gjort någonting. Aldrig någonsin har de gjort någonting, vet du. Och det var så löjligt. Myndigheten, de har bara suttit på sina stolar och tagit 50 000 månadslön. Precis. Och nu när det börjar bli kris, så nu vaknar de. Ja, och vi får hoppas att... Enligt min erfarenhet, just den här myndigheten är en av de meningslösaste myndigheter i Sverige och har alltid varit det. Ja. Men kom hit så får vi ha riktigt härligt på våra kungakullar. Jag tror att jag måste göra det, för att jag sitter här och läser, men jag är olycklig. Jag måste komma ut nu.
Ja, jag kanske. Till er. Ja. För jag har ju nu hittat en bok som En vadå? en bok som Bok, ja. som beskriver det här heter Österhaninge socken där tidigare. Och den här boken beskriver väldigt väl området även i vikingatider. Och det visar sig att det här området just det är inte bara jordbruksfältsområdet, men det finns ett helt stort område som heter Kalvsvik. Där det finns kungakullar och Heliga Lund. Och den platsen som där Lundaskolan stod, där vi proklamerade återtag av all mark till urfolks makt. Det är just Heliga Lunda, gårdens plats. Så vi visste ju inte det, men det blir ju helt rätt, va? Och här står det att det här Kalvsvi, vinamn tyder på gamla hedniska kultplatser. Och hela denna trakt är för övrigt full av antydningar om ett gammalt kultcentrum. Det finns ett liknande namn neråt söder om Växjö. Och där finns också sådana här gravkullar. Och här pratar de om på gamla lantmäterikartor har funnits en lund invigd kvarntäppan ligger Lunda och Höglund och öster om Kigberget slutligen låg den stora gården Lundby. Och de här lundnamn anses ha samband med heliga lundar. Och då pratar de också om gravhögar. Men nu hittar jag inte den platsen där det. Ja, där är det. Vikingatiden uppvisar en mängd olika gravformer. Trekanter, rösen, skeppssättningar. Men i varje fall, jag hittar inte just den raden, men i varje fall så står det där och rent och tydligt står det att det är Kungakullarna. Och vad jag gjorde nu, det här Kalvsvik är Kungakullarna och de syns väldigt uppenbart. Ja, det är de. Och jag tog en kulle i besiktning nu. Och jag har spenderat på den 2 helger nu. Och övernattat i tältet. Och vi gräver upp och gör ett trädgård där också. Och vi kommer att fira midsommar där. Och vi kommer att göra eld på den kullen. Och sjunga. Och vi har en riktig gudomlig ritual. Kärleks, fertilitets och fredsritual. Utan några blodsoffringar. Och sen. Och det var så mycket som hände där också. För det finns en kolonilott ställe bredvid den. Så det
Det är precis, det finns redan mycket folk som odlar bredvid, så det är väldigt fint på det viset. Men de som bor där i villorna bredvid, de blev oroliga. Det är rätt kvickt de upptäckte att någon som har satt sig där i kullen. Och det kom en kvinna och försökte få bort mig därifrån. Men sen dagen därefter blev vi bästa vänner. Så hon kommer att ta nästa berget. Hon heter Eva. Det är helt otroligt. Kom barfota mitt i myrbacken. Oj, det finns folk, hörni. Det finns folk och nej, uppenbarligen man måste komma ut till dem för de väntar ju bara på oss. Och det är så underbart för det är verkligen en riktig vikingakulle. Och där är i Klippan inristade trappor, utklippta trappor. Så man ser att här 1000 år sedan var kanske en strandkant eller något. Och här bodde de. Det finns massa stora stenar som är påklippta för gamla bebyggelsen. Och man känner bara den här gamla andan där. Och det är så vackert. Och det är så verkligt. Att gudarna har satt mig i det här heliga stället. Och det är så skönt och enkelt. Det är bara att ta för sig. Ja, och jag fick igång också min familj att hjälpa till. För det är så vackert ställe. Det förför verkligen. Så fint är det. Okej, men Okej, Amanda. all kärlek. All kärlek, tack. Hej då. Hej. Hej Leif av Hej, hej. Östersjöväldet. Förlåt? Leif av Östersjöväldet och Gotland. Ärade ni, nu har jag ringt runt. Jag har ringt till regeringskansliet, till vad heter det nu? Jordbruks... Departementet. De kallade det något annorlunda. Men landsministeriet kanske. Ja, jag kommer inte ihåg vad de kallar Och det. sen länsstyrelsen och det, ni, de har kommit igång. De säger, men det här har blivit så där plötsligt nu, vi har inte förberett oss än. Men det är på gång, det är på gång nu. Så vi får ju verkligen fira det här. Att vi har väckt monstret. Åh, vilket slit ni har lagt på det här. En hel veckas e-mail-samlandet. Hårt och det skulle ha tagit väldigt många gånger fler längre tid om jag inte hade så mycket kunskap och erfarenhet och kunna göra egna verktyg. Oj, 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 vilket imponerande arbete. Men monstret har vaknat! Helt otroligt. Och det var så roligt, jag ringde till regeringen. Och där i växeln så frågar jag, vem pratar jag med? Hon säger, växeln! Jag säger, vad heter ni i förnamn? Växel! Vad heter ni i efternamn? Växel! Så jag pratade med växel. Och växel sa att, oj, det här är plötsligt. Kunde växa någonting?
Det tog ju en halvtimme nästan för henne att tänka vad hon ska växla. Växlade mig till slut till en person som heter Jakob Brandt, tror jag det var. Men i varje fall, det roligaste var att prata med växel faktiskt. För hon sa att, oj, men det här har ju vi fått nu plötsligt. Och jag säger, men koppla mig till någon. Nej, ni måste veta vem jag ska koppla er till. Men det är ju ni som får lön för att växla. Jag känner inte till er. Och hon säger, men jag har ju 4,5 tusen människor här. Jag kan inte veta vem jag ska växla till. 4,5 tusen människor har hon. Och ingen vet hur man ska odla runt storstäderna. Helt otroligt. Ja, spännande. Men hon visste egentligen att nu är det på gång. Att nu de ska ju tänka ut någonting. Att... Oj, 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 oj. Så det här är ju stor framgång. Ja. Och så... Ja, det, om de väl har satt igång så blir det väldigt svårt för... regeringen och stoppade. Det är jättekonstigt. Precis, för jag tror att ni väckte deras oro också. Ja. Och ni vet, oroliga svenskar, det är en armé att räkna med. Det är fantastiskt, verkligen. Det är helt fantastiskt. Jo, det kloka människor har sagt att det enda som kan ändra någonting i världen så är det en enskilds initiativ. Ja, precis. Precis. Det är det enda som kan ändra någonting. Mm, men vilket stort jobb det är att få den enskilde att nå alla dessa människor. 4,5 tusen typ. Men, och sen ringde jag också till våran Haninge kommun och bearbetar dem sakta men säkert. Och ja, det finns hopp att vi kommer få gjort någonting i varje fall. För de medger ju att det är stor, det finns matfält obearbetade här i Jordbro. Att de medger att det finns vad heter det officiella språket, matfält? Matjord, inte ens det tror jag. Vad heter det? Jordbruks ja. Lantbruksjord, ja. I varje fall så det finns ju mycket jord som ligger helt i träda, ja. Och så vägen de hänvisar mig till nu är att jag ska kontakta Länsstyrelsen i Stockholm, och när jag ringer dem så är de i extrem sammanträde. Allihopa. Så jag måste ringa dem vid 2 tiden. För de alla sitter nu i extrem sammanträde. Ja, jag lyckades ju verkligen få ut det där till väldigt, väldigt, väldigt många. Så att även om det inte är mer än några tiotal som har börjat rota i det, så räcker det för att det ska hända saker. Precis, precis. Så det är helt fantastiskt, helt fantastiskt. Så förmodligen nu sitter de i sammanträdet och sen ringer jag vid 2-tiden och de är alla möra redan. Så, så det gäller bara att säga 2 nyckelord så kommer de komma igång. Ja, samtidigt så är ju världshändelserna så oroliga så att de hade ju redan en grundoro. Precis, precis. Så det var ju timing. Så det var det avlösande momentet. Visa på ett sätt. Ja, precis. Så det här är stort seger. Jo, oj, ja. Så det är bara att ta fram segerskålen och avnjuta. Okej, och vad är det för nyheter ni har då? Nej, jag kämpar på här. Jag har väl inget speciellt. Mm. En av mina mor
ihåg. Så han var gift med min mammas syster. Han gick... Okej, nu ringer jag till Jordbruksverket. Men okej, det är väldigt märkligt nummer här. 0771 2 2 3 2 2 3. Jordbruksverket. For information in English, please press 7. Söker du en person som du vet namnet på, tryck 0. Har du frågor om djur eller djurregister, tryck 1. Har du frågor om stöd eller ersättningar, tryck 2. Var det inget av alternativen som passade? Rör din fråga företagsstöd eller projektstöd, tryck 0. För övriga stödfrågor, tryck 2 eller vänta kvar. Alla våra handläggare är upptagna. Vi besvarar ditt samtal så snart vi kan. Fantastiskt. Till 25 000 människor har Leif Elingsson skickat ut. Välkommen till Jordbruksverket, du pratar med Maria. Ja, hej. Mitt namn är Dita och jag ringer från Haninge. Och, hej. Hej. Och det är så att vi skulle vilja utveckla i större skala matodling på fälten här omkring i Haninge. I samband med det här med krissituation och krigsförberedelser som är på gång. Och vi undrar ifall vilket stöd ni erbjuder. Ja, så det beror lite på vad ni har tänkt er. Det finns ju olika stöd och ofta är det länsstyrelsen som kan svara på vilka stöd som dels finns pengar för och vad som passar bäst att söka. Så jag skulle rekommendera att ni pratar med länsstyrelsen i Stockholm. Oj då. Så är det inte Jordbruksverket? Jo, alltså det är ett samarbete. Men det är länsstyrelserna som handlägger i alla sådana här stöd. Och det är också de som vet vart pengarna finns någonstans. Och vad som skulle kunna passa på just era marker. Okej. Och är det någon särskild avdelning på länsstyrelsen? Nej, du ringer till växeln bara och så berättar du precis som du gjorde för mig att ni funderar på det här och undrar vad för stöd man kan söka, så kopplar de dig vidare. Jaha. Men det finns, har det blivit någon sån där extraordinär satsning på matodling runt storstäderna? Inte vad vi har fått höra. Inte någonting som du har hört än? Nej, inte vad jag har hört än. För det kommer ju att ta tid att söka och sån där, va? Eller hur? Det är lite olika hur lång tid det tar. Det beror lite på vilket typ av stöd det är också. För det här är väldigt brådskande ju. Det är nu man måste... Ja, det är lite sent det här kommer. Nej, men ring och prata med länsstyrelsen så har ju de alla svar på frågorna där. Okej, tack ska du ha. Hej. Ja, jättebra. Hej då. Det är bara, de bara bollar och bollar vidare. Länsstyrelsen i Stockholms län. Ja, så som sagt, Leif Elingsson skickade ut till 25 000 kommunanställda i hela Sverige. I alla 290 kommuner. Han gjorde enormt jobb. Han jobbade i en vecka för att ta fram e-postadresser till dem. Och det kanske blir resultat nu. Det får vi hoppas. För nu känner ju till dem plötsligt. Vad roligt. Vad roligt. Helt fantastiskt roligt.
Okej, okay. Länsstyrelsen.se, pages, default. Stockholm. Åh gud, på första sidan har de nörderiet. Jag kan inte tro det är sant. Oj då, 42 döda får efter vargangreppet i Södertälje. Jaha, sök bidrag och stöd. Lantbruk och landsbygd. Landsbygdsutveckling. Lantbruk. Lantbruk. Aha, de säger inte någon. Tillstånd, dispenser och anmälan. Ja. Vi får ju ringa helt enkelt. Ja, hej, hej. Hej. Jag ringer angående det här att man ska utveckla matodling runt storstäderna. Och jag undrar vem kan ge stöd till människor som ska börja bearbeta jord. Som räknas kommunägd, men den är inte... Är det någon bidrag du söker eller... Förmodligen. Men jag behöver prata med någon som kan det här med... För det här är angående att det är utlyst krisläge och krigsförberedelse. Och man måste ta kommunalt mark i matodling. Länsveterinär Martin Andersson. Ja, hej. Hej. Mitt namn är Ditta och jag ringer från Haninge. Och ja. Det är så att vi försöker ju här i Haninge att få... Vi samarbetar med kommunen här och försöker att ta jordbruksmark som... är inte i produktion just nu, tillbaka i produktion på grund av krisläget. Och man ska ju ha lite odling runt storstäderna. Ja, och vi undrar ifall ni har någon slags stöd. För kommunerna verkar väldigt oförberedda och de har inte riktigt resurser, säger de. Men de har ju fälten, men det behövs ju resurser för traktorer och säd och aktivera människor. Jag förstår, det är lite så att det finns ju
Nu är ju inte jag den rätta personen som du pratar med, men det, jag vet i alla fall att det finns sådana jordbrukarstöd och sådana EU-stöd man kan söka. Men jag skulle rekommendera till dig, så tyvärr så jag kan inte koppla dig vidare, därför att alla de som kan det där, de sitter på möte just nu. Men om du ringer eftermiddag, ja. Precis på eftermiddag, för att jag tror att de har möte till klockan halv ett eller någonting sånt, och sen är ju lunch också, så att om du ringer någon gång där runt halv två, ja. Då får du säkert prata med, och då frågar för det ju flera stycken att du vill prata med någon som jobbar med jordbruksstöd. Jordbruksstöd heter det, ja. Ja, precis, och det är ju enheten för lantbruk och livsmedel där någon som jobbar med jordbrukarstöd, så att fråga att du får prata med någon sån person som kan det där, för det är flera som kan säkert svara på dina frågor. Okej. Men tack så jättemycket och ha en härlig lunch. Ja. Hej. Det var så lite. Tack själv. Nu ska vi ringa till landsbygdsdepartementet. Sven-Erik Bucht, landsbygdsministern. Välkommen till Regeringskansliet. Ja, hej hej. Hej. Det är så att staten har utlyst kris- och krigsberedskap och vi försöker få igång matodling runt storstäderna. Och det behövs stöd för att bearbeta fältena och bränsle och sädet. Vem skulle ni rekommendera att prata med? Jag har ingen aning. Vem vill du prata med? Du har ringt regeringskansliet nu, va? Ja, men regeringskansliet borde ju kunna sånt. Jo, men alltså jag vet inte vem du vill prata med. Nej, alltså, det finns ingen avdelning. Det finns ingen avdelning. Alltså det här är ju någonting som det pratades om nu häromdagen. Då. Ja. Så det finns ju inte någon avdelning som sitter här och jobbar med sådana frågor. Så vem är det du skulle vilja fråga? Nej, du kan rekommendera mig. Jag känner ju inte er. Nej, och det här är ju någonting som har dykt upp alldeles nu. Så det är ju ingenting som vi har några namn eller avdelningar som jobbar med. För det här är ju alldeles, det här har man börjat prata om nu då. Mm. Men ändå har ni ju många anställda. Någon måste ju kunna... Det jobbar 4,500 människor här. 4,500 människor. Så du kan väl välja att vraka. Men men du kan inte prata med vem som helst om det här. Men vad är det? Vem är det? Du har ringt till, valt att ringa till Regeringskansliet. För att vad? För att vi har ringt i Haninge kommun. Vi har ringt till alla ansvariga där. Och de har inte resurser för det här. Och de skulle gärna ge mark, men det är klart det behövs lite resurser för det här. Det är ju ingenting som har blivit bestämt än om det här ska ligga i sådana fall på kommunerna eller på staten. Eller. Mm. Det är ju inte bestämt än. Det här är ju bara någonting som har börjat diskuteras precis nu. Så att det, ja, men vad heter du? Växen. Du heter Växen? I förnamn eller efternamn? Ja, både och. Vi har inga namn här, vi som jobbar i Växjön. Vi kopplar ju bara vidare till folk då. Jaha, okej. Okay. Men... Så därför så vill jag veta då vem du tänker att du skulle vilja liksom diskutera. Vilket departement till exempel du skulle vilja diskutera det här med? Nej, men det är klart att det är landsbygdsdepartementet, eller hur? Mm, okej. Okay. Jo, men du är på alla departement. Ursäkta? Samma växel för alla. När du ringer det här telefonnumret. Okej. Okay. Men i varje fall. Så kommer inte du till. Mm. Ja. Landsbygdsdepartementet. Det finns inget som heter så. Men näringsdepartementet. Okej. Okay. Finns det ju.
det finns en landsbygdsminister. Det kanske någon som jobbar hos honom där du vill prata mer om. Ja, precis. Sven-Erik Bucht heter han, landsbygdsministern. För jag ringde ju till landsbygdsdepartementet, landsbygdsministern. Ja, jo, men om du hade letat på UD eller socialdepartementet eller försvarsdepartementet så hade du fått fram samma nummer i samma vecka. Ja, visst, uppenbarligen. Ja. Men så, jag ska ju till Sven-Erik Buchts grupp. Ja, precis. Ja, precis. Men det visste inte jag, ser du. För du kunde lika gärna velat komma till vad som helst. Och det var därför jag ville veta vilka du ville prata med. Men nu vet du det. Ja. Jag kopplar till en politisk sakkunnig där. Utan tar jag en som heter Maja Brännvall. Ja. Varsågod. Men växel heter hon. Maja Brännvall. Svarar inte. För att spela in ett meddelande, tryck 2. Höra aktiviteten igen, tryck 4. Koppla samtalet till telefonist, tryck 9. Vi trycker 9. Ditt samtal kopplas nu till telefonist. Var vänlig vänta. Välkommen till regeringskansliet. Ja, hej. Jag försökte nå Maja Brännvall på lantbruksministeriet. Ja, det är det, men hon svarar inte. Nej, finns det någon annan där kanske? Ja, vi ska se. Politisk sakkunnig då vill du ha till. Jag vill ha någon som är sakkunnig i lantbruksfinansieringsstöd. Finansiering? Ja, vi ska se först på Maja, står det. Hon har om djurhälsa, djurskydd, smittskydd. Men vi behöver inte djur, vi behöver just mark. Ja. Markodling. Ja, det står inte specifikt inskrivet på någon. Och det finns ju bara, han har bara 3 politiskt sakkunniga. Så att, men jag får prova med, jag tar den politiskt sakkunniga som inte det står till inskrivet något ansvarsområde alls, så jag ska prova med den. Jakob Brandt heter han. Tackar. Varsågod. Tack fan. Ja, hej. Jag heter Ritta och jag ringer från Haninge. Mm. Och vi har tänkt oss att bearbeta lite fält och med mark för matodling. Mm. Och vi pratar med kommunen och de hänvisar till att de behöver lite stöd från er för att sätta igång med bearbeta fält för markodling. För matodling. Vilka är er? Till regeringen, till landsbygdsministeriet. Och för det behövs ju resurser för att kunna... Men det är inte det bäst. För att om det är så att det handlar om så här man ska ge stöd och sådant. Då är det inte regeringen som direkt beslutar om, utan då är det inom alla flesta fall myndigheterna som gör det. Ja. Så vad jag hade gjort är att jag hade ringt till Jordbruksverket istället. Jordbruksverket, ja. Ja. De borde ha resurser, eller hur? Ja, och de vet hur den här typen av stöd och sånt det går till. Okej. Men ni har hört att det är på G att man ska matodla fälten runt storstäderna, ja? Ja, jo. Men prata med Jordbruksverket är det bästa. Mm. Tack så jättemycket. Ha en härlig dag. Det hej. Samma. Hej då.
till Haninge kommun. Ja, hej hej. Hej hej. Jag skulle prata med Anders Odd. Nu ska vi se om han är på plats. Jag ringer på där, varsågod. Tackar. Ja, hej, hej. Det är Ditta Retoman som ringer. Du, är arbete så är jag ledig idag. Jag tror det var doktorn som ringde. Jag har min ledighet på idag, så att du får ringa någon annan. Men vem då? Vem skulle kunna svara om det här? Om vad gäller frågan då? För vi vill få stöd för markodling där mellan... Och det är rätt bråttom för det är ju odlingstid nu. Det är mellan Kullerstedsvägen och Gullringsvägen. Det finns några fält som skulle kunna bearbetas. Och det finns kolonilottföreningarna har 30 människor i kö. Och det är sån där praktiskt. Skicka en mail och rita på karta och era fråga. Okej, okay. Och när är du tillbaka? Jag är tillbaka imorgon. Ja, toppen. Ha en härlig dag. Hej, hej. Ja, tack, hej. Alltså. Så till och med... Vi har ett konkret litet fält här i Kalvsvik. Som man bearbetar... Fältet bredvid säger att den har bearbetats några år sedan. Men nu ligger den obearbetad. Mm. Och den skulle man kunna ju bara köra över med en traktor. Och ge de här 30 människorna. Men det behöver vi också någon slags stöd från er sida. För att genomföra. Ja, så man skulle möjligtvis kunna kontakta. Alltså, så måste ju ta reda på vad det är för planer för den här marken. Om den liksom bara står där i träda. Jag vet inte alls. Jag jobbar inte alls för någon sak. Det finns en markförvaltare i kommunen som kanske kan svara på vad planerna är för olika marker. Man kan tillskriva kommunen och fråga vad det finns för planer för en viss yta om det finns några planer. Och vad heter den markförvaltaren tror du? Han heter Anders Odd, han är markförvaltare. Det är ju markexploatering. Jaha, Anders Odd, men till honom har vi skrivit om detta faktiskt. Det var bra. Mm-hmm. Ja, för han har fått e-posten direkt. Nu, någon vecka sen. Vad bra, men då ska jag fortsätta med honom. Men annars verkar det som att det är systemiskt uppbyggt. Det är helt omöjligt att få igång det här. Och, man måste nog börja liksom på en liten skala och inte göra det allt för stort. Så är det väl inte omöjligt, tror jag inte. Men jag, som sagt, jag vet inte vad det är för planer för de här markerna. Ingen aning. Mm. Faktiskt. Men egentligen så, om man läser Agenda 2030, så är det ju rätt uppenbart vad det finns för agenda för mark alltså i stor skala. Jag håller helt med om att man borde odla istället för att bygga. Så det är inget, det håller jag helt med om. Men som sagt, hur man verkligen får till det. Det är, för det finns ju stor agenda med att lägga i träda, så heter det, va? All odlingsbar mark. Och de kallar det till och med konserveringsområden. Och avveckla landbruket och stoppa in människorna i de här storstäderna överallt. Men det måste ju finnas någon möjlighet för människor också att inte acceptera den här agendan. Det verkar inte finnas något sätt att göra det.
Det verkar det är någon slags total diktatur som har utvecklats med det här systemet. Ja, jag kan inte. Men jag har lite svårt att fortsätta resonera just nu, för jag har en möte här klockan 10, så jag måste... Men tack så jättemycket. Ja, Malin. Som sagt, att odla på mark som inte används, det tycker jag är jätteviktigt och jättetokigt att exploatera på all jordbruksmark nära städerna. Mm. Det håller jag också helt med om. Men var ska du flytta? Var ska du börja efter att du slutar här? Jag ska börja jobba på ett konsultföretag. Så jag ska göra naturinventeringar och så. Jaha. Okej. Men tack så jättemycket. Ja. Och må gudarna vara med oss. Ha det så bra. Ja, tack. Hej. Ja, jag kollar här på haninge.se. Men jag hittar ingenting på landbruk. Det är inte roligt. Eller är det det? Ska man säga att det är roligt? Att de har lyckats nedmontera lantbruket. Men i varje fall, på ordet lantbruk så hittar man 409 träffar. Lantbruk, odling skriver vi. ...519 träffar. Biogödsel. Ska vi skriva... ...kolonilotter. Stadsodling på parkmark. Upplåtelseavtal tillfällig odling parkmark. Det finns ett PDF-formulär här. Väldigt, väldigt, väldigt löjlig. Bara halv A4 blad. Som man odlaren fyller in, undertecknar och skickar in. Jaha, men det låter ju rätt bra om man bara anmäler att man har börjat odla. Ja, men det passar oss. Det passar oss perfekt. Vi har ju tagit tillbaka urfolksmark. Så kan vi ju informera om det. Vilka platser vi har börjat bearbeta för att rädda människor med matodling. Jaha. Men i varje fall, det är ju inte stadsodling på parkmark. Djur- och lantbruk. Det verkar att alla vägar leder till Södertörns miljö- och hälsoskyddsförbund. Men jag tycker att vi ska ändå ringa till haninge.se. Som har inte någon särskild avdelning om det. Verkar som...
bygga, bo och miljö. Lantmäterimyndigheten har de. Men man ser inte någon lantbruk överhuvudtaget. Lantmäterimyndigheten. All mark i Sverige är indelad i fastigheter och geografiskt avgränsade områden på marken som innehåller land och blandvatten. 20 000 fastigheter har Haninge kommun. Men vi ringer lite. I varje fall här har man ju. Vi har precis telefontid fortfarande på måndag mellan 9 och 11. Perfekt. Lantmäterimyndigheten. Haninge kommun. Ingen som svarar dock. Lantmäterimyndigheten Haninge kommun, Mikael Berg. Ja, hej hej. Hejsa. Mitt namn är Dieter Edma och här... Vi har skrivit till kommunens fullmäktige och diverse att det är viktigt att i dessa tider när staten har utlyst kris och krigsberedskap så skulle man kunna odla, särskilt de storstäderna. Har du fått kännedom om detta? Nej, men jag tror inte riktigt att jag har kommit rätt person att prata med om det här. Ja. Vi lantmäterimyndigheten handlar fastighetsförändringar. Ja. Så det är en separat myndighet från kommunen som hanterar frågor om avstyckning, fastighetsreglering, klyvning eller servitutsbildande fastigheter. Precis. Men okay. Det är inte så att ni har märkt att kommunen skulle gett något beslut om att avsätta mark till sån där krisodling. Som sagt, det vi genomför ansökningar. Så om kommunen har ansökt om det så det är ingenting jag känner till. Men det är inte säkert att det är en separat fastighet för det. Om det kan fortfarande vara så att om de har avsatt mark för det så kanske det fortfarande är inom kommunens ägo eller som en del av en större fastighet. Okej, för vi har funnit att det är väldigt svårt att kommunicera med kommunen. De tar sig friheten att inte ens svara på brev. Och det är lite opassande i en sån här krisberedskapstid. Men vem vore rätt person? Vem tar hand om landbruksfrågor i Haninge kommun? Vet du det? Det vet jag inte. Det finns en avdelning som heter Park och Natur. Till exempel, som har med förvaltningen och grönområden att göra. Om du kan vända dig till dem. Ja, precis. All odlingsbar mark har förvandlats till park och naturreservat. Så det är väldigt farligt för stadsinvånare ifall det blir kris. Och det är det enda du kan rekommendera, ja? Det är det enda jag kan tänka på som jag vet just nu. Det kan vända till. Och vem är... chefen inom lantmäterimyndigheten i Haninge? Anna Hedman heter hon. Anna Hedman, okej. Okay. Ja.
Och du kan inte koppla mig till henne. Man måste gå igenom växeln. Hon är inte här idag. Hon är inte här idag. Hon är på semester och kommer den 16 maj. Bara 16 maj. Men det är övermorgon, ja. Mm. Ja, och vem är det som ersätter henne, tror du? Nej, det är ingen, vi är ingen ersättare för henne under det. Hon är på semester. Jaha. Det är inte så vi jobbar riktigt. Ja, okej. Okay. Men tack så jättemycket. Vad var det du hette, sa du? Mikael. Tack så jättemycket, Mikael. Och ha en härlig dag. Hej, hej. Mikael Berg. Helt otroligt. Helt otroligt. Bark och natur. Naturvård heter det, parker. Helt otroligt. Naturvård och parker. Välkommen till Haninge kommun. Just nu är det många som ringer. Var god vänta. Stadsträdgårdsmästare heter det. Malin Löfgren, kommunekolog. Välkommen till Haninge kommun. Ja, hej, hej. Hej. Ja, jag skulle komma i kontakt med chefen för park och natur. Vem är det? Petra heter, jag ska bara se vad hon heter efternamnet. Petra Lindvall kanske? Jag ska titta, jag måste bara, ja, Petra Lindvall. Hon är avdelningschef för park och natur. Ja, vad bra. Men du kan kanske koppla oss? Nej, det går inte. Hon är upptagen till 14.30 i ett sammanträde. Och hur är det med Malin Löfgren där? Mm, titta på henne. Jag ringer på Malin här, varsågod. Tack så jättemycket. Ja, hej, hej. Mitt namn är Ditta Retoma och jag ringer från Jordbro. Ja. Ja, och vi har ju skrivit angående skogen. Och, ja, men jag tänkte inte ta upp det ämnet nu. Men just nu är det aktuellt att vi försöker få igång odling runt storstäderna. På grund av krisberedskap. Och vi har skrivit till kommunfullmäktige och allihopa i administrationen om att de här stora fälten i Haninge som står obearbetade skulle kunna, i varje fall, det är ju kort tid nu, men skulle kunna bearbetas och sättas igång med rotfruktsodling eller någon annan mat. För ifall det kommer igång kris och krig så är det ju värst för storstadsborna. Men har ni fått någon information om att någonting skulle vara aktuellt? Nej, det är ju ingenting som vi har liksom fått något uppdrag eller någonting sånt ifrån politiken. Jag vet inte alls om det är någonting som de har tagit upp. Ingen aning om det. Ja, det verkar vara omöjligt att få igång någonting här. Det känns som att man pratar med väggen. Jaha. Väldigt, ja, väldigt, alltså, konstigt. Och, ja.
Och det är väldigt farligt, det är ju att en storstad som Stockholm har avvecklat all matodling. Mm, nej, men så är det ju. Man säger ju att man inte ska bygga på jordbruksmark, men det gör man ju. Så det är ju problemet, precis som du sa. Jag håller helt med om det. Och dessutom här, just här runt Jordbro där vi erbjuder vår kraft att anordna nu matodling. Då står väldigt stora fält helt obearbetade av någon anledning. Mm. Just den här säsongen. Ja. Vi har filmat. Ja, det finns ju, vi har filmat det finns dem. Olika tankar säkert om vad man har tänkt att göra. Men men visst, absolut. Nu är det så här att jag, det är inte så stor del att prata med mig om det här. För att jag kommer att sluta här i kommunen. Så att jag kommer inte kunna fortsätta jobba med det här i vilket fall som helst. Mm. Mm-hmm. Men det är väl via, det funkar ju så i kommunen att det är ju liksom precis så som du har gjort att man kontaktar kommunfullmäktige och så får man ju, man kan ju också få komma och lämna medborgarförslag och sådär. Men där svarar de bara, det ingår inte i våran kompetens, det är massa statsmänniskor som ska... Statens myndigheter som skriver man till statens myndigheter, de säger att man ska prata med kommunen. Det här är verkligen ohållbar system. Ja, men jag menar det. Jo, precis. Men jag menar, man pratar med politiken i kommunen så att säga. Men även om man skriver till statliga myndigheter, de hänvisar i sin ordning till kommunen. Ja, men det tror jag. För att det är liksom mindre... varje kommun har ju självbestämmande. Men när är det du slutar? När slutar du? Ja, jag slutar alldeles snart här nu. I juni. Så att det är liksom, men det är mycket man kan hinna till juni. Jo, för att jag har ju andra saker som jag kan inte... Det är så, jag får inte göra det jag vill så att säga. Utan jag har ju mina uppdrag som jag jobbar med nu. Liksom, ja, det är helt otroligt. Men i varje fall, du känner ju vilka människor... Skulle det vara värt att lägga krut på? Kan du rekommendera någon på er avdelning som man ska skriva? Eller? Nej, alltså tjänstemännen har ju liksom inte möjlighet att liksom man säger sätta igång och göra liksom omvälvande saker på det viset. Men däremot just det här att inte odla på eller exploatera på jordbruksmark och samma saker är ju viktigt. Det här med odlingar och sånt där, det är ju liksom, de måste ju finnas några som kan sköta det, och det är ju lantbruken, det finns ju inte något liksom, som kommunen har ju inte möjlighet att sätta igång några stora odlingar, så det är ju liksom, och det är ju privat mark, det funkar ju så, det är ju väldigt svårt. Men kommunens mark till exempel? Ja, kommunen har ju lite mark där, det har ju rätt i där vi gjorde. Och de här ängarna som är där, absolut. Yeah, yeah. Men, och det är väl sånt som man skulle kunna... För det vi till exempel här finns det en kolonilottförening. Rent praktiskt inom ramar för befintlig lagstiftning inom kommunal verksamhet. Och där står 15 människor i kö och de tar inte emot fler människor ens. Och de säger, ni kan få kolonilott bara om 3-4 år. Och, ja, just det. Och till exempel där skulle man ju direkt kunna ta beslut att avsätta det här fältet. Mm. Och ge... men det kan man ju komma med ett konkret förslag. Liksom, och göra det som ett mindre tydligt konkret förslag. Att den här delen här, vad är det liksom, finns det några planer för det här? Eller står det bara i träda liksom? Och skulle man kunna tänka sig att man... även om det finns planer att man under tiden då gör odlingar här och sådär, så, där. Så jag menar, det är ju fullt möjligt, men det är fortfarande så att det måste liksom riktas till politiken, till kommunstyrelsen. Hej, jag är Tord Forsner på Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Jag kan inte ta emot ett samtal just nu, lämna ett meddelande eller återkom senare. Hej, hej, här är Ditta från Haninge och vi behöver din stöd för att ordna matodling runt storstäderna. Vänligen ring 0703-999-069-0703-999-069.
Ja, sakta. Men säkert. Ser vi hur omöjligt är det att skydda människorna. Systemet är oacceptabelt.